sättningen på Skinnjefaren Göteborg under ledning av vår egen Rospigg och överstyrman August Jansson. Lycka till nu tycker jag med ett fyrfaldigt leve, för nu ska de strax lämna här. Kan vi inte samstämmigt göra det tycker jag? Ett fyrfaldigt leve för Göteborg och tackar vi henne så mycket att hon kom hit på sin väg ner från Luleå ner till Göteborg. Ett fyrfaldigt leve för Göteborg, hennes besättning, kaptenen, de lever hipp hipp, hurra, hurra! Ja, alltså när vi slog rekordet. We done the best sailing the last 24 hours. During for the whole summer, we've been doing 172 nautical miles, making an average speed of 7.2 knots. Men det var ju, och så säger Siri att det var det bästa seglen på hela sommaren, och då är det riktigt. Då blir man ju lite glad. Ja, verkligen. Eller mycket. Ja. Det är lite hårt att vara utkik när man tycker att maneterna nästan simmar lite snabbare än vad vi seglar. Då seglar vi riktigt sakta. Jag tror till och med vi seglar så sakta så att båda rosnarna har brinnit. Men vi ligger bra nu. Is he identified? We were up there and I saw a small bird come around, like really fast. And then you just saw the falcon go. Because when they're diving, they put on the brakes. They just open their wings up and the claws go out like that to try and catch him. But I think it just got lost in the rigging. But it was pretty cool to see him try and get the bird. Did you see the sunset? Uh-huh. It's not really a sun, it's just the scent. The scent. The scent's coming. Ja, det har varit lite skönt varje kväll nästan. Så Babors vakt stannar till för att fånga posten för gång. Min skeppsvakt knockar av. Så får ni klara med märsen. Sen glöm ni inte att borsta tänderna innan ni går ut. Kommer tandtråden. Den ena har en sån här stor korg. Den andra har huggat. Oh, I thought I heard evil men say, Beaver, Johnny, Beaver. You can go, I
ashore and get your pay. And it's time for us to leave her. Leave her, Johnny, leave her. Oh, leave her, Johnny, leave her. For the voyage was long and the winds all blow. And it's time for us to leave her. Oh, I thought I heard the old man say, leave her, Johnny, leave her. You can go ashore and get no pay. And it's time for us to leave her. Leave her, Johnny, leave her. Oh, leave her, Johnny, leave her. For the voyage was long and the winds don't blow. And it's time for us to leave her. Oh, first I met and rushed them girls. Leave her, Johnny, leave her. We danced the shortest down in Latvia that night. And it's time for us to leave her. Leave her, Johnny. Hem till Göteborg med Göteborg känns naturligtvis helt fantastiskt. Hemstaden och allt är bara helt ljuvligt. Vi har vinkat hela vägen in från Bötte i princip till båtar som har varit här och hjälper oss att komma in och känna oss glada och lyckliga. Så, helt perfekt, vi kunde inte vara lyckliga. Ordförande Lars G. Malmö.